sagt varsågod va? Jaha. De hade väl ingen koll in i kön heller, annars hade de inte sagt någonting idag. Har de sagt varsågod? Nej. Emma, varsågod och in. Gick det bra för den här 70 förresten? Där kan bli bekväm. Jaha. Man glömmer bort att skänkla för att det Nu är jag nervös. Hallå. Du behöver nog lite fart, va? Ja, det måste. Det får inte gå för fort samtidigt som måste ha fart.